och Huddinge i Globen. I potten kan det ligga en plats i elitserien för kusinen från landet som försatt hela Huddinge i hockeyfeber. Det var allmänhetens åkning i Björkängshallen i Huddinge idag. Ordföranden i Huddinge Hockey och tillika ägaren av sportaffären i centrum har valt att låta laget spela hemmamatch mot AIK i Lejonets kula, Globen. Vi kände trycket ifrån att alla människor ville se matchen. Att många Huddingebor hade aldrig varit på Globen och ville in och se den här lilla förortsklubben och spela på Globen. Det är mellan Huddinge, AIK och Frölunda det väntas stå i Allsvenskan. Och 10 000 biljetter är sålda inför kvällens match. Jag tror det är många mer som går bara för att det är på Globen än de skulle gå ner till Björkenshallen och kolla. Det är något speciellt att det är på Globen? Ja, det är det helt klart. Huddinge på Globen. Ja, jo, precis. Det blir en intressant match. Varför det? Jag håller på Huddinge och samtidigt så... AIK har alltid varit storbror till Huddinge liksom, så det är kul. Genom åren har Huddinge försett AIK och Djurgården med unga hockeytalanger. Och mycket få av spelarna i laget är köpta från andra klubbar. Det är ju den här ungdomsverksamheten som har gett resultat tycker jag nu. Och vi får hoppas att det håller. Det tror jag skulle vara bra för svensk hockey också om det... skulle hålla ända fram. Det är inte bara pengar som räknas. Vi kommer till elitserien en dag när det är våran tur. Va? Vi kan ju inte låna pengar, vi kan inte skuldsätta föreningen för att vi ska gå till elitserien. Det är det ju inte värt. Men det är ju många andra som har gjort på det sättet. Köpt upp sig och sedan så kom man dit och sen så drar man hem vinsterna när man väl är där. Några har lyckats, Malmö, Rögle, mycket duktigt gjort. Många har misslyckats. För många i Huddinge Hockey är det första gången de spelar i Sveriges största arena, dessutom mot AIK. Ja, det känns inte så märkligt. Jag tror det är värre för vissa unga spelarna. De kommer nog känna lite i början här. Helt klart, det tror jag. Respekt, ja, och förväntan och att se var de står. Och sen trycket som blir, varför blir det annat tryck? Det blir det. En del av första perioden har spelats så står det 2-0 till